det gick ju bra den här gången också. Men det var ju på vippen att man hade seglat in i evigheten. Så det är faktiskt farligt att cykla. Det ska man alltid minnas, hur kul och skönt och underbart det än är. Ja, nu har du alltså cyklat från Södra Möckleby till Piren ute i Grönhögens hamn. Och jag skulle vilja kalla den här sträckan en paradsträcka på sydvästra Öland. I fjärran där ser du kanske Långe Jan längst ner. Och där slutar Öland. Men det är 13-14 mil upp till den andra fyren på norra sidan, till Långe Erik. Och däremellan tänkte man bygga en cykelled, fyr till fyr. Men man kommer aldrig fram. Man når aldrig målen.